hej. Sådana här, och det är inte han som plingar. Han kan plinga ibland också, ja. Ibland, men det är när han har knätofsarna på sig och springer omkring med de här ting-ling-ling-ling. Då vet man. Nu försöker Pettersson smyga. Det går så där när han har det. Va, hur kommer jag in på det? Han hänger på en kul, eller liksom, då avslöjar jag mig. Det är där, ja. Har du dem där nu? Ja, alltid. Men nu sitter du still. Så nu har vi inga barbackar, man springer med kassan, eller med eller utan pling. Uppfattat. Jag har ett bord däremellan, så jag ser ju inte liksom hans underdel. Han skulle ju teoretiskt kunna ha Kalle Anka. Men ja, nu är det inte därför vi är här. Vi ska dricka en Vega Foggy Fruit IPA. Jag har druckit den här på bryggeriet, on site. Vilket också kan ha varit en av de bästa upplevelserna jag någonsin har haft. Om vi exkluderar vissa... Vi släpper det. Jag checkade in på typ 4.25 tror jag. Eller var det 4.5? Ja, jag kommer inte ihåg, jag har skrivit upp det på lappen. Vega är ju jättebra. Ska jag läsa det här? Det ska jag då. Vi på Vega är mindre kända för disiga drycker och har istället mest brukt blanka bärs. Men nu för tiden, nu är tiden inne för en nejpa från Ringön. Inspirerade av både The Pea Soup Fog och en riktigt fruktig dag. Ja, okej. Fuktig dag kanske. I lilla London känner vi att det var även spåret. Så vad fan orkar inte. Vi är 50 meter från sikt från så. Ja, fan orkar hålla på. Ja, det blir säkert jättebra. Vad tycker du, Pettersson? Du hade testat den här också. Nej, men det är inte mycket för då. Nej. Men du kan väl smaka, ja, snälla. Ja, okej. Alltså, som alla 8-10 vi druckit innan så kan väl... Ja, men jag smakar. Ja, men du kan ta lite grann. Ja, jag tar lite grann. Ja, men bra. Nu ska jag få lite grann. Perfekt lite grann. En liten bottenskyr. Vilken färg! Det var fan sjukt snygg! Ja, den var fin. Den var fin. Jag häller inte upp lika mycket, för jag är inte så tör, jag är inte mycket för öl egentligen. Jaha! Mm. Och den, alltså nu ska vi ju börja diskutera, för den här har faktiskt legat ganska länge i min kyl. Nu pratar inte en vecka, utan två månader kanske. Men rondören i den doften, den skojar man inte bort. Hur stark var den här? Det är relevant. 6,9. Oj! Nej, verkligen. Och den har legat länge och mognat i min kyl. Jag har druckit den. Det här... Det känns som att det här kommer bli riktigt bra. Jag ska inte titta på ditt ansiktsuttryck. Jag såg att du smakar. Tjena! Det är en kanonöl. Mm. Det jag är intresserad av, det är vad den har kostat. För det kan vara relevant. För den här är ju rund. Den här är ju som en... Och vad sa jag? 6,9%, en 7%are. Det här, det kunde ha varit en Apex Dipa. Nej. Håller jag nog inte riktigt med om. Lätt. Jag ska läsa. Jag tycker han har jordig ton. Inte för att jag ska säga att den är en dålig öl, men den är jättegod, men det finns en jordig ton i den. Umami, men en jordig ton. Eller? Ja, det köper jag, för det finns en liksom botten som är potent, absolut, helt klart. 50 pix på bolaget, 6,9%, fruktig smak med inslag av mango, torkade aprikoser, ananas, frukt och apelsin, det står det på allihopa, det var helt värdelöst. Information serveras vid 8-10. Där är den. Ja, ska man säga. Ja, för det står på mitten i hyllan, så där är det 8-10, ja.
Sällskapsdryck, dryck till vegetariskt eller äter av ljust kött. Sällskap kör vi på, va? Mm. Ja, då gick det ju passa bra. Vegetariskt också, vi äter ju inget kött just nu. Ja, det gör vi inte, det gör vi inte. Däremot så har jag ju kött i mig. Jag är inte vegetarisk. Nej. Vi äter inte kött just nu. Så det gör vi inte, det gör vi. Ja, korrekt. Ankapsnittet. 369. Det är dåligt. Och sen sa jag spekulerade vad jag hade testat in on-site. Då blir man ju oftast lite carried away. Men jag gav den 4,5 då på site på Ringön i Göteborg på Vega Tjosmisken. Ett för övrigt som man behöver besöka om man är i Göteborg. Det finns många ställen som kanske är bra haket. Men bryggeri, jag var på några, inte alla. Men Vega var bäst. Så jag har visat checka in. Ja, du är inte druckig. Du gillar inte öl. Ja. Ja, men tänker du säga ett betyg före mig eller? Jag bunkar in här på 4 just nu. Mm. Och jag kommer inte ändra. Min 4,5 står kvar. Jag tycker det här är en kanonöl. Jättefint. Men vi har ju druckit den jävla sjuka surisen nu. Så att det är liksom... Ja, men vi måste gå tillbaka. Ingenting finns ju liksom. Ja, men vi kan ju, det är ju stilmässigt liksom. Ja, så att, ja. Ja, nej, men så är det. Nej, men jag tycker att det är en kanonberka. Vega levererar. Den här är bra skit. Så enkelt. Och så pass min 4,5. Jag gjorde det. Jag tycker att Vega var sådär. Ja. Överlag. Jag har inte heller varit övertygad. Nej. Innan jag var där. Nej. Då drack jag ju den här som var magisk surisen röda där. Mm. Men som... Ja, jag kommer inte på. Men ja. Nej, de har varit så. Nej, det var ju deras första riktiga här, ja. Som de skrev också. Så att, ja, de har inte gjort det på det här viset. Så att, ja. Och det har du rätt i. Så att, ja, jag har inte heller, men... Nej, den pubben var bra. Fan, jag vill typ åka dit nu. Vad kostar en taxi? Säger jag och kollar på klockan som jag inte har. Ja. Göteborg. Ja. Ja. Nej, men så är det. Jag tycker fortfarande den 4,5. Kanon! Vega is the shit! Tjena! Thank you!